Eurocon växte med 5% i Q1, men rörelseresultatet backade något. Kan du berätta om kvartalet? Ja, det var ett tufft kvartal om man tittar på arbetsmässigt och arbetstiden. Sen har vi haft väldigt mycket utbildningar utöver det vanliga. Vi har haft en hel del ledigheter och grejer, men framförallt så försvann det ju en dag jämfört med fjol. Sen har vi en dag till som försvann i Prag på vår konferens som hade där nere, som var mycket lyckad också. Och sen har vi haft väldigt mycket ledighet. Januari är ju ingen höjdare om man tittar på det. Mars var heller ingen höjdare med påsk och sportlov, så vi saknar en 4-5 miljoner intäkter. Hur ser årets tillväxt ut i relation till fjolårets? Så vi hade ett fantastiskt 2015 med rekrytering. Rekryteringarna gick riktigt bra. Vi fick stora SCA-ordern och vi fick jobb i Asien. Det här slog bra, så vi har rekryterat väldigt bra under 2015. Jag hoppas att vi kan fortsätta 2016 på samma sätt. Så att vi får en tillväxt på 10-12% även 2016 då, organiskt. Det vore jättetrevligt. Hur arbetar ni för att parera den svagare marknaden inom gruvindustrin? Ja, vi tittar ju på det nu. Vi känner ju av den betydande tryck på det nu, och det där jobbar vi med hela tiden. Dels försöker vi flytta personal från Kiruna till andra orter där det finns mer jobb, och så tittar vi på eventuellt om vi måste göra några åtgärder där uppe. Det håller vi på att titta på nu då. Så vi får se vad som händer där uppe, men det är väldigt lite jobb där uppe just nu. Men vi jobbar hårt med det för att lösa det, så att. Kan du berätta om ert segment produktförsäljning och vad man kan förvänta sig härifrån under året? Inom produktförsäljningen så har man jobbat ganska hårt på marknadsföringen. Vi har ett par tre leads nu som vi håller på att jobba ganska starkt med. Vi behöver egentligen bara ett för att det ska bli ett riktigt bra år då. Så vi hoppas att vi ska kunna få in det under året här också. Ju tidigare det kommer, ju bättre här. Men vi har ett antal små affärer, sen jobbar vi på naturligtvis med befintliga kunder. Så att de lär väl ligga och rulla som de har gjort under åren här, men 8-12% upp och ner. Så att det snurrar på ganska stabilt. Hur fortlöper arbetet med ett listbyte? Listbytet har vi tittat på i styrelsen och sagt att vi behöver få upp omsättningen mot 250-300 miljoner, och vi har gjort alla nödvändiga åtgärder i princip. Vi kanske behöver genomlysa företaget en liten bit till, men vi har ju IFRS, vi har allting klart. Egentligen så fattas det omsättning. Vi vill ha 250-300 miljoner. Hur ser Eurocons orderstock ut för resten av året? Orderstocken är jätterolig då, med det stora förtroendet som vi fått hos SCA. Sen har vi fått massor med andra jobb också då, hos andra massapapperskunder. Så inom massapappersindustrin så är det ju fantastisk orderstock. Så vi har aldrig haft någon orderstock i närheten av det här. Så det är ju tryggt och bra. Men det händer ju på andra saker. Gruvindustrin måste vi titta på. Sen har vi ju verkstadsindustrin som vajar lite grann upp och ner. Så att det finns att göra här och där ändå. Men sen ser vi ju framförallt att vi ska försöka expandera fortsatt lika bra som i fjol, organiskt. Och sen får vi naturligtvis även titta på eventuella förvärv också. Ett förvärv vore ju lysande, för då skulle vi komma ett närmare listbyte ganska fort.